Har du tag i dig? Hej. Ja, och vad heter du? Monica. Monica kommer ifrån? Torslanda. Ifrån Torslanda. Okej, Monica. Nu är det så här att du ska bara stå här och vara lika vacker som du är. Ja. För vi svenskar, när vi träffas så här första gången, då ska vi alltid prata väder, eller hur? En bra konversation. Åh, vilket vackert väder, det är första man säger. För att ni ska slippa göra det här så tänkte jag ta morgondagens väder för er här idag. Och du, Monica, du ska bara vara här och vara min väderkarta. Du ska bara stå och titta rakt ut där och så ska jag köra en liten väderleksprognos på dig. Ja. Då kommer morgondagens väder. Här uppe på Nordkalotten kommer det att bli ganska regnigt. Medans det i Örebro kan bli också lite dimma. I Kranfors, här kommer det att bli snorhalt. Medans det i Hallstahammar kan bli lite regn. Går vi sen ner till Uppsala högar här nere, så kan det faktiskt bli lite blåsigt här uppe på toppen. Medans det i dalgångarna kan bli lite fuktigt. Går vi sen ner till Maglehult i Skåne, här håller just nu morgondagens väder på att bildas. Ja. Går vi sen ner till södra Götaland här nere, så kan det faktiskt bli lite varmt och fuktigt här. Här kan det också förekomma en spricka i molntäcket. Och har man tur kan det dra in en styv kuling på lördagskvällen också. Temperaturerna. I Knäred 14 grader, i Vadstena 18 grader, vid Gynnsam Tjäderlek 18 grader, i Vårtgårda och 37 i Fittja. Då tar vi morgondagens väder utomlands. Då vänder du på det. Här i Nakskov i Danmark, här kan det bli lite regnigt. Här kan det dra in en högtrycksrygg ifrån Armenien. Medan det här nere på Korsika, här kan det snöa, så här kan man få skotta. Går vi sen ner till Asien här nere, här kan det faktiskt förekomma en hel del åska i bergsmassivet. Och då gäller det att inte stå i stormens öga, om man säger så. Nej, egentligen, vädret blir ganska rumpugget och mest bara skit. Ge Monica en jättestor applåd.